Nu behöver du inte frysa längre, för min alldeles egna mössa och halsduk har kommit till pandai.se. Minns du Mr. Funny? Japp, det är den där killen jag snackar om. Han må heta Mr. Funny, men låt dig inte luras, han är inte den minsta funny. Alltså det är typ som att luras nästan, typ som att jag skulle säga mitt huvud ser ut som ett elefanthuvud. Hallå? Ta bort det där! Det där känner inte alls! Ja, ursäkta mig. Vi spelade ju igenom det här spelet för typ en vecka sedan. Men mina vänner, det finns nu en ytterst hemlighet inne i det här spelet som jag tänkte att du och jag skulle gå och upptäcka. Okej, okay, så det man skulle göra först är att gå hit upp, boom, boom, boom. Då ska vi dra den här spaken, boom. Ooh, läskigt. Och då har vi alltså öppnat upp den här rackarnsdörren. Wow, just det. Just det, där upp springer Mr. Funny. Hallå, hallå, ursäkta. Så det ska bli så spännande mina vänner att se efter om vi kan hitta den här hemligheten inne i spelet, okej? Okay? Boom, boom, bam, woo, 360. Dra i smaken, boom. Så jag har min skateboard, woho. Wow, skojar du med mig? Nej, hej Tomu! Oh, tjena, yes! Det är jättemånga som undrar vart du varit den senaste tiden. Ja, jag vet. Du, Tomu! Ja, vadå? Eller ser du ett nya trick? Oh, har du lärt dig ett trick, Jeff? What? Mina vänner, lämna en tumme upp på den här videon ifall du vill se Jeffs nya trick. Ja, ja! Lämna en tumme upp nu! Okej, de har lämnat tumme upp nu, Jeff. Nu får du ta och visa ditt nya trick. Ja, är du med nu? Jajamän, jag är med. Yes, hur gick det? Var det där verkligen tricket? Det såg inte särskilt smart ut. Tricket är inte riktigt färdigt än. Nu kommer finishen. Oh, yes, mår du bra? Det där kan ha varit den mest random saken någonsin sett. Oh, vänta nu. Just det, vi är inne på första spelet mina vänner och vi vet vad som kommer hända här. Funny Punny Lingons Manny kommer att försöka jaga oss och vi kommer att skrika rakt. Oh, okej, okay, jag tror inte han skulle komma där. Åh, oh, tur vi har våra rör. Åk från en skurk, det här är inte kul. Han må vara så ganska snabb men också ganska ful. Vi klarar det. Oh, just det, kommer ni ihåg det här mina vänner? Här är en liten sån här fallucka, jajamän, så man måste gå här på sidan. Boom, boom, boom. Vilken tur att vi har kört det här en gång tidigare mina vänner. Och det ska bli så spännande att se efter om vi kan klura ut bort den här nya hemligheten finns någonstans. Oh my god. Wow, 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 jag glömde bort den. Okej, det här är lite svårt. Det här är lite svårt. Wow, vi klarar det. Hey yo, Mr. Funny. Som inte alls är funny. Här är jag, just det. Oh, green light, red light, bla bla bla, bla bla bla, jättesvårt. Okej, okay. Oh, svårt. Aktivera skateboarden! Woo! Oh, what? Vänta en sekund här nu. Jag var ganska säker på att jag klarar det där. Men vi får se till att vara lite noggranna den här gången. Vi klarar det nu! Och just det mina vänner! Just det mina vänner! Ser ni halsduken där borta? Den här riktigt coola halsduken som jag har där! Och ser ni den här mössan mina vänner? Det är min alldeles egna Tomu-mössa och man kan ha den på sig. Yes, yes, den är inte bara snygg och ha på väggen så där. Man kan även ha halsduken och mössan på sig. Vi har nu släppt vår alldeles egna mössa och halsduk på pandai.se alltså. Så gå in och kika där mina vänner! Så kanske ni får lite extra egenskaper precis som Tomu får här när han springer bort från Mr. Funny som inte alltid är Funny, hallå? Oh, jag hade glömt bort det här. Det var laserstrålar. Oh, okej. Okay. Boom, easy. Bam. Åh, så åker vi upp. Eller ner, jag minns inte. Oh, upp bara. Just det, ser ni Mr. Funny där framme? Kommer ni ihåg hur det gick sist när jag spelade här? Oh my god, han är efter mig. Spräng, Tomu, spräng. Ah, det är både äckor och ful. Det var inte det här jag skrev upp mig på när jag sa att jag skulle jobba som vakt. Du ska få Mr. Funny. Okej, jag kunde riva saker och ting. Det var här var inte riktigt vad det där kom med. Okej, måste överleva 25 sekunder till. Nej, skojar du med mig? Okej, aktivera skateboarden, nu drar vi. Okej, inte ramla Tomu. Bubble bang, Tomu, you're dead. Yes.
så räckligt bra! Så vi ska alltså försöka undvika att han ofar oss helt enkelt. Och vi får gå in om 5, 4, 3, 2, 1. Go! Lät jag som en höna eller kyckling precis där, jag vet inte. Okej, så han kommer ut om 10 sekunder. Så vårt mål är att försöka gömma oss från Mr. Funny, eller... Oh my god! Ursäkta, jag vill bara hitta din hemlighet som finns här någonstans. Skulle du kunna sticka härifrån, okej? Okay? Ursäkta, hallå? Du lyssnar på mig, va? Okej. Han kan inte... Jo, just han kunde riva sönder de här. Okej, han är väldigt där. Han är otroligt där. Vi har 26 sekunder kvar på oss att försöka överleva. Du kan inte ta mig! Okej, det kan han. Jag borde inte vara så kaxig. Boom! Uppdrag slutfört! Okej, då kör vi in här mina vänner. Okej, där var det slipper det. Wow. Tur jag har bra hemförsäkring. Du vill inte missa min alldeles egna t-shirt som finns på pandai.se. Vad är det för någonting? Och pip. Hallå. Okej, jag minns inte. Okej, nu minns jag. Vi ska till någon band här för mig. Han är efter oss, mina vänner. Där var det stopp. Jag ser inget. Här är det. Vi ska in hit. Boom! Återigen i säkerhet. Okej, och vårt uppdrag med att försöka få... Okej, går jag med skateboarden på foten? Det där är lite kul. Vårt uppdrag är fortfarande, mina vänner, att vi ska leta efter den här hemligheten. Men fråga... Vänta nu! Upptäckte jag just... Den sjukt stora hemligheten i Mr. Funny-spelet. Det här är så galet! What? Ska vi upp här? Det måste vara det. Ja, vanligtvis kommer man hit fram till den där gaffeltrucken. What? Skojar du med mig? Mr. Funny kommer med en present till mig. What? Vänta nu. Ska jag verkligen lita på det här? Vi går fram. Okej. Yay! Jag fyller år! Fast det... Halvår för tidigt typ, men okej, tack för den ändå, kan jag hoppa in här. Jag fick en present av Mr. Funny och han är jättesnäll egentligen, mina vänner. Och vi som trodde han var elak. Vad tror ni egentligen? Rackat på Nano, mina vänner. Tusen tack för att du kollade på videon. Hoppas ni tyckte den var rolig. Jag uppskattar varje gång ni går in och klickar på mina videos och kollar hela tiden. För det uppskattar jag så otroligt mycket. Glöm inte att lämna en tumme upp om du kanske också vill ha en present av Mr. Funny. Så ses vi snart igen. Ha det bra, ni kompisar. Hej då!